Hej allihopa, välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag är dag 6 på min roadtrip och jag har letat mig till Stenshuvud nationalpark. Det är röd dag idag så det är jättemycket folk i farten här, så jag letar mig på lite småstigar för att kunna hålla mig för mig själv. Men jag har tagit mig upp på norra berget och ska fotografera här vid solnedgången. Så jag tänkte hitta någon bra plats här och sätta mig och vila lite och äta lite middag, så får jag komma igång med fotografering snart. Ja, det var allt som jag hade att bjuda på här från Stenshuvud nationalpark. Och det som jag tar med mig härifrån, det är den enorma mängden fåglar som sjunger på kvällen här. Bara nu i bakgrunden hör ni väl hur mycket det är. Så ska vi ta 2 minuter och bara lyssna på den här underbart vackra orkestern. Min roadtrip fortsätter, men jag tror att jag kommer börja röra mig norrut nu, kanske till Tivedens nationalpark. Vi får se vart jag hamnar någonstans.
Nu är det dags att avsluta den här serien med video från min roadtrip. Jag är inne på dag 9 nu och jag har redan åkt halva sträckan hem. Och det råkar vara precis vid Tivedens nationalpark. Så jag sov här i natt, men jag har inte liksom utforskat det här stället någonting, utan det får jag komma tillbaka hit någon annan gång och göra det. Men jag har haft så hemskt härligt och fint där nere i Skåne och vid västkusten. Och upptäckt och utforskat så mycket nytt och träffat mycket trevliga människor och haft trevliga konversationer. Så fantastiskt nöjd med den här resan. Men som sagt, nu är jag på väg hemåt. Jag har väl en 40 mil kvar att åka eller sånt där. Så jag hoppas att ni har gillat de här videorna. Och ja, jag fick ihop material till 5 stycken videor. Det är fantastiskt bra jobbat där, tycker jag. Så jag hoppas att ni har gillat alla de här videorna och ja, tyckte det var intressant. Och har du inte börjat prenumerera på min kanal än, så gör gärna det. Eller ge videon en tumme upp om du gillar vad du ser. Men ja, som sagt, nu är det dags att avsluta den här serien med video. Så får vi se vad som händer härnäst. Det är ju alltid något roligt på gång. Så tack så hemskt mycket för att ni har tittat och så syns vi i nästa video. Hej då!